Perfekt. Så när du rider nu, Nina, så kommer du ihåg att du styr lite grann utåt och lite grann inåt. Inte jättemycket, men lite grann. Nästan mest så att du känner utan att det syns. Ja, så att jag ska helst inte se det. Men ändå så ska du göra det. Det är nästa utmaning. Och det gör du även när du sätter igång i trav och när du saktar av till skritt. Så att du håller bettet rörligt så blir den inte så där stark. Och nu när du börjar rida lätt så kommer du ihåg att du gör det jättenära sadeln. Annars flyger hundralapparna iväg, som jag brukar säga till Ida. För de sitter du på här under. Ja, precis. Så att det är bäst att du håller dig kvar på dem. Och att du lutar dig lite bakåt och fram i magen. Varsågod och börja. Så kommer du ihåg, lite utåt, lite inåt. Lite ut, bra rätt. Så kortar du upp tygen lite grann. Så det är mest bara för att det ska inte bli så, ta så lång tid att ladda upp. Så du kan trycka av och sätta på direkt. Bara så det blir paus. Bra. Precis. Då kortar du tygen lite grann igen. Känner att du blir stadig i axlarna. Stadig i magen. Perfekt. Och ändå helt avspänd. Du är gurduktig, Nina. Rätt. Bra. Så att när du känner att det känns lite mjukare där fram i munnen så gör du precis rätt. Och ändå tänker du att han måste trava så han inte står still. Och nu förbereder du att du sätter dig ner, gungar med, lutar dig lite bakåt och kramar om tygen och är stadig och saktar av. Bra. Lite och lutar dig lite bakåt.
Anna, det. Och där och det. Utmärkt långt in. Jättebra. Då kan vi pausa. Nu försöker vi känna. Så att du känner att du sitter på båda sittbenen i rumpan. Att tyglarna känns lika långa, att du har lika mycket liksom i båda händerna, som man säger. Bra. Och så känner du ändå lite höger, lite vänster. Och han får inte krava för att du tänker. Det var bra reglerat. Thank you.
väldigt bra. Nej.